Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel. Dagens film är Rambo First Blood. Filmen i korthet. John Rambo är en krigshärjad Vietnamveteran som driver runt efter att ha fått veta att den sista andra överlevaren från hans enhet har dött av cancer från Agent Orange. Han kommer till småstaden Hope i Washington State på östkusten där han behandlas illa av de lokala poliserna. Och detta triggar hans PTSD då från kriget. Han slår sig fri och flyr ut i skogarna och med polisen hack i häl. Och de behandlar honom mest som en våldsam galning. Mannen som tränat Rambo, Troutman, kallas in för att nå honom. Medan Rambo försöker överleva den här polisjakten med inlärd gerillataktik. Nej, men det är bra summerat. Det var ju lite blandat skådespeleri liksom. Lite B-skådisaktigt. Dels att det var mycket one-liners när de pratade. Ja, helst han som spelar den yngre polisen tycker jag var inte superduktig. Jag vet inte om de har dubbat filmen, men på vissa sekvenser så ser det ut som att den är dubbad när de talar. Alltså de har dubbat sig själv. Det kan ju stämma med tanke på att jag kände att det var vissa ställen i filmen som inspelning när det kommer till ljudet när de pratade, att det var ibland så var det högre, ibland så var det lägre och då hörde man liksom inte vad de sa för någonting. Så att det kan ju vara inspelningsutrustningen som de hade som gjorde att det blev så. Och så har vi ju Sylvester Stallone i huvudrollen. Och han har inte så mycket dialog i den här filmen. Och jag tycker det är bra. För han behöver inte så mycket dialog den här karaktären. Nej, det känns ju som det är liksom hur hans karaktär är och att han får väldigt mycket flashback från just när han var i Vietnamkriget. Så att vet jag inte om dramatiserad är rätt ord eller vilket ord är bättre. Jag skulle säga dramatisera, det är definitivt. Jag tycker han har gjort ett fruktansvärt bra jobb i slutscenen där när han gråter. Ja, det är hjärtskärande. Ja, jag tycker han gör det väldigt bra som liksom sargad veteran. Att han har det här i de tidiga scenerna hur han går runt där med sin liksom sorgsna blick. Där han är traumatiserad och det syns. Sen de här scenerna då hans posttraumatiska stress aktiveras. Liksom, man ser liksom hur det liksom river igen. Ja, han nämner väl det att det är 7 år som han gått runt med skrämmande mardrömmar om kriget. Mm. Och att alla som han kände har gått bort. Även den enda som lyckas ta sig hem med honom har dött på grund av cancer. Så det... Nej, han gör Rambo-karaktären riktigt bra. Han har en del fysiska moment där också. Då han ska vara övertygande soldat. Så. Ja, det visar han har i förmågan. Så. Sen har vi Brian Dennehy som den här sheriffen. Ja, han gör det bra som att han är väldigt osympatisk. Men det är ju hela poliskåren där som är väldigt... Men det är ju ett tema som rullar på i filmen. Att de här civila auktoriteterna är ju inkompetenta. De är korrupta. De är... Maktgalen. Ja, de som skickas efter han. Nationalgardet liksom. De vet inte ens vad de håller på med. De är inga riktiga soldater. Han ska tillbaka på jobbet dagen efter. Han har inte tid med sånt här. Liksom det är liksom
ja, på samma sätt som boken det är baserat på, så är det ju någonting som påpekar liksom hur soldaterna har lidit. I en allmänt osympatisk omgivning. Det känns ju som att de är ju liksom lite korkade, och så sen det här att de tar till tortyrmetoder mot Rambo liksom när han är i fängelse, när de ska tvätta honom. Och när de ser liksom att han är traumatiserad av vassa föremål, och så håller de fast honom och försöker liksom raka honom. Ja, men det är klart och tydligt att han tycker inte om det liksom, men ändå tvingar de dit det. Så han blir ju rädd, och så han aktiverar sin överlevnadsinstinkt. Och så kallar de han galen. Men tekniskt sett är det ju poliserna som är galen. För de har ju ingen medkänsla överhuvudtaget. Det är polischeriffen och sheriffens bästa kompis där. De två gjorde ett riktigt bra jobb som att spela liksom riktiga rövhål till poliser. Och det är som att även fast de fick veta vem man var det som att de inte brydde sig ändå. De liksom gick på och försökte liksom få tag i honom. Fast de gick ju i sin egen grav mer eller mindre. Jo, väldigt högfärdiga, och de liksom, våran stad, vi bestämmer. Och de kan inte släppa det. Det var ju en annan grej jag tänkte på så nu när jag kollade på filmen. Men jag hann inte skriva upp det. Men det var ju något... Det lät som att det stod något underligt namn på den här affären där de sålde vapen och ammunition. Det var ju någon neonskylt, men jag minns inte om ni hann se. Jo. The Outpost. Okej. Okay. Det var där han sprängde med all krut och grejer. Jo, det känns ju som att han är bra på att hitta lösningar till på hur han ska överleva. Det där är ju en av dem. Jo, det var ju som Troutman sa, att han var ju den bästa av den där Green Beret-gruppen. Det ska ju noteras här att mycket av det han gör, det är ju inte för att skada någon, utan det är ju... Skrämma. Ja, precis. Det här som att han spränger den här vapenbutiken och det här, det är ju inte terroristdåd mot den här inskränkta staden, utan det är ju ett distraheringsmoment liksom för att driva polisen i andra riktningar medan han försöker fly. Och det är ju en del av hans träning. På samma sätt som han försöker inte rakt på att döda folk heller. Utan han skjuter för att skada och gör liksom fällor för att sakta ner dem liksom. Det är inte hans mål att döda folk. Han vill bara bli lämnad i fred, och det säger han ju också. Ja, men precis. Han är väldigt tydlig med det. Han säger rakt ut liksom, lämna mig i fred. Alltså, jag vill inte döda honom. Jag kan döda er om jag vill, men jag vill inte. Det kunde sluta väldigt fort när filmen, om de bara hade låtit han gå när de, efter att han som sköt från helikoptern och sköt mot honom och föll ner och dog. Men de var illa tvungna att skjuta mot honom och starta ett krig. Ja, han blir falskt anklagad där av en som faller ur helikoptern. Ja, för han skulle inte ens skjuta mot honom. Så han bröt ju mot både order och lagen där. Och just det här med polischefen sa liksom att Rambo tog lagen i sina egna händer. Men det är ju typ det sheriffen gjorde också. För han bröt ju också mot lagen hela tiden. För han har ju sina egna lagar i sin by, fast det funkar ju inte så. Nej, allting aktiveras ju av att den här inskränkta polischefen inte vill ha främlingar i sin stad. Liksom. Det liksom bara deras eget fel hela vägen. Väldigt osäker polis. Och så har vi ju musiken som jag tycker är helt fantastiskt. Precis som förra gången när vi såg Conan. Jag var inte med på podden dock, men jag var med och såg filmen. Och det är så underbar musik. Det är verkligen sån musik som står på egna ben.
Jag lyssnade faktiskt på Conan-musiken när jag gick hit. Ja, det är ju Jerry Goldsmith då, som gör en bra insats. Vi har ju sett många filmer med hans musik. Det är mycket slagverk, stämningsfulla moment och orkester. Och han har bra melodier som Ja. liksom som får en att komma ihåg det. Det är väldigt, vad är ordet? Ikoniska melodier han har. Och jag tror det är det som gör de här musiken så fruktansvärt bra. Att han syr in de här hooksen i det atmosfäriska och musiken, slagverken och allt det här. Nej, men jag håller med. Det känns ju verkligen som att de har tagit passande liksom melodier för att föra handlingen framåt. Sen så tycker jag också att det är ju också väldigt många fina landskapsbilder. Jag tänkte speciellt när han kom för att försöka ta kontakt med den där personen och fråga om de visste vars hans kompis var, som också var med från kriget, när man såg det där huset och den sjön och allting. Det är väldigt vackert. Det är ett väldigt vackert område. Så här en by bland bergen där och mycket fin skog och med snötoppar och underbara forsar. Såg mysigt ut. Det ut som ett ställe man skulle kunna campa. Ja, nordvästra USA har ju en del likheter med, ska jag säga, svenska naturen, och det är för att det ligger ju nära breddgraderna. Så man känner igen sig lite grann med de här ormbunkskogarna och bergstoppar. Det var ju också väldigt intressant. Jag tänkte när han skulle klättra ner från berget där och hoppa mot det där trädet, så var det ju typ någon variant av slow motion filmning. Att han liksom sakta liksom föll ner mot trädet. Det var väldigt snyggt filmat. Jag tror att det är någonting att göra med som en säkerhetslina och sånt där. Och att man filmar så det är nödvändigt för att dölja en del liksom, trickfilmning där, så att de ska kunna falla en längre period liksom, utan att slå ihjäl sig. Det är snyggt. Det är impactfullt. För när han väl landar mot grenarna, det gör ont att kolla på. Och så är den ikoniska scenen när han ska sy igen såret. Jag tänkte på det också. Det är ju någonting som ofta görs i filmer. Att hjälten ska ses som en självförsörjande expert som kan fixa sina egna sår och såna saker. Men de gör det inte på rätt sätt. Han försöker inte ens stoppa blödningen. Han bara syr rakt på såret. Liksom. Det är väldigt film, om man säger så. Det är inte riktigt så det funkar i verkligheten. Men det ger ju den effekten liksom att han är självförsörjande, som du säger. Att han är en överlevare. Men sen ser man ju sen när han är i grottan där. Eller i minschaktet. Så öppnas ju såret när han faller. När han kliver typ snett och ramlar ner. Det var ju lite grann som jag fick känslan på en notering som jag gjorde. Allting farligt i filmen, även råttor. Ja, jag tänkte precis säga det. Jag gillar scenen med råttorna. Ja, det är en intressant användning av ljus där när han måste bygga en fackla av den här dräkten han gjort av presenningen. Liksom att bara ha det som ljussättning. Att låta nära liksom elden avgöra liksom allt vad som syns. Och så är det när scenen då facklan nästan slocknar och han måste ta fram en ny remsa för att bygga på den. Liksom.
Det är väldigt effektivt. Ja, det är fruktansvärt snyggt. Att ljussätta med levande eld. Har du några fler idéer om ljudeffekter och sådär? Ja, just det. Det är ju när vapnen och sånt låter lite komiskt. Och när de klipper till folk med näven så låter det som att de gör en örfil istället. Det är lite komiskt, tycker jag. Ja, det blir ju liksom lite slagkraft när de använder, nu vet jag inte vad det heter på svenska, men det blir som ett punch-ljud liksom. Att det slår till ordentligt. Sen så tänker jag också på de här animationerna när de använder kulsprutor, att det liksom blir som en sorts eld från dem. För det känns väl inte som att det är någonting som det blir när man använder dem på riktigt. Utan det är väl en effekt för att det ska se snyggt ut på film, gissar jag. Ja, det är det. Det är den här mynningsflamman. Det är ju jag vill säga att just det de använder i den här filmen är ju ett klassiskt gammalt trick som man gjorde. Att man gör nästan som att man skadar filmen. För att få liksom en ljusfläck precis där. Så det är inte så superrealistiskt så. Sen som vi sa det här med ljudeffekterna, att det är mycket sådana här arkiveffekter då, som har använts i mycket annat. Och det märks ju. Man känner igen det där ljudet när kulorna träffar någonting. Så har de ett specifikt liksom pjong-ljud, eller vad man ska kalla det för. Det skjuter till. Och det känner man igen från många filmer. Men overall så tycker jag det är en riktigt bra film. Jag tror faktiskt jag ska se part 2 när jag kommer hem. Det var länge sedan jag såg den också. De ska helst se back to back, tycker jag. Jo. Jag tycker att det är ju någon film som vi skulle kunna se också. Var det länge sedan jag såg den med. För den ska ju typ utspela sig direkt efter första delen. Som sagt, den heter väl First Blood Part 2. Om jag minns korrekt. Det var ju också en scen i filmen när man såg den här sheriffens skrivbord. Det var ju som ett djurhuvud på bordet. Det såg ju lite bisarrt ut. Ja, just det. Den heter ju Will Teasel. Det blir nästan som Weasel. Ja. Så man tar bort T från efternamnet och lägger dit W från förnamnet. Det blir Weasel. Fundera på vad som skulle kunna ha gjorts bättre och övriga tankar. Och var det väl en av grejerna som jag gick in på, att inspelningsljudet när de hade spelat in när de pratar. Det är väl någonting som skulle kunna gjorts bättre. För det var ju som att vissa gånger så var det väldigt lågt ljud. Så att man hörde ju inte vad de sa. Jag tyckte aldrig att det var lågt riktigt. Jag bara tyckte att ljudet var annorlunda på vissa ställen. Så det kändes som att det var lagt dit efterhand. Det kan vara så också, men som jag kände det så lät det som att det var lågt när de var inne i vissa byggnader och skulle prata. På vissa ställen så kunde man liksom inte höra riktigt. Den enda som var lite låg ibland, det var ju... Jag vet inte vad han hette, men... Ja, men sheriffens bästa kompis då. Han som var lite för våldsam. Det var verkligen en galen polis. Han var lite låg ibland. Men jag tror det var bara liksom sättet han pratade på. Mm.
Ja, just det. Jag skulle nämna... Jag gillar verkligen costume design. Helst när han kommer upp i skogen där och försöker hitta någonting att ta på sig. Och så skapar han ju en poncho av någon gammal läderbiten där. Ja, presenningen där. Ja, presenningen. Det tycker jag var det kändes naturligt och kreativt, tycker jag. Och så tog han då något snöre av något slag från lastbilen där. Såg ut som en gammal klädlina. Mm. Ja, men det känns ju som att han hittar väldigt många kreativa lösningar för att kunna överleva. Ja, men det känns ändå som att det är någonting som man skulle kunna hitta på den här platsen. För det var en gammal lastbil som var så trasig och folk hade bara slängt skräp där. Och så har vi den där om det är en guldgruva eller vad de har haft där eller någon form av gruva som har varit nedstängd länge så de har bara lämnat kvar gamla skrot. Det kändes realistiskt, den delen. Och så alla ärr han hade på kroppen från kriget. Det var också snyggt. Det är som att det visar som att han har varit med om en hel del. Ja, och de påpekade också poliserna att han liksom, herregud vad har hänt här liksom. Ja, men det såg också realistiskt ut tycker jag. Det var som inte överdrivet. Så det såg naturligt ut också. De här typ knivsåren han hade på kroppen. Jag skulle säga att det är ju filmen är ju en reflektion av hur USA konfronteras med vad som har hänt med krigsveteraner. Det är ju bokens motiv då, men filmen gör ju mer av det. Om hur illa de har behandlats och hur mental hälsa liksom missförstås av samhället och sådär. Och det är en viktig punkt här hur det är inte skjutvapen som stoppar Rambos liksom utspel och den här vilda jakten, utan det är ju Troutmans medmänsklighet efter att Rambo öppnar upp om sitt plågade förflutna och trauma i en väldigt känslosam scen. Stora drag så är det ju mer en dramathriller än raw action som de senare Rambo-filmerna, och det verkar lite som att när det blev till en franchise att man liksom helt tappar tråden om att det faktiskt handlar om hur kriget är ett helvete. Nej, alltså jag känner inte att den kan inte ha gjorts särskilt bättre tycker jag. Jag tyckte den är bra meddelande. Den är inte för lång, inte för kort. Det är en riktigt bra film tycker jag, i helhet. Jag tänker just hur de bygger upp slutet där. Man säger så här, det är en film som inte slutar som man tror att den ska. Och det gör också sättet den slutar på så pass mer effektivt. Ja, det visar verkligen att han är ingen galning som går runt och mördar civila. Han vill ju bara liksom bli lämnad i fred. Men samtidigt så vill han också ha någon som lyssnar på honom. Han vill ha någon att prata med. Han vill inte ha bråk helt enkelt. Det är det. Han vill att de som bråkar ska lämna honom i fred. Så tänkte jag just rekvisitan, den här ikoniska Rambo-kniven. Det är ju någonting som sen har kommit in i populärkulturen och det har gjorts kopior på kniven många gånger om. Men i själva verket så är det där en väldigt opraktisk kniv. Oftast brukar man mycket mindre. Ja, inte bara det utan sättet som den är uppbyggd som. Den är ju tänkt att den ska vara så praktisk, för han har kompass och han har sytråd och allt möjligt i knivskaft och allting. Men just hur den är uppbyggd som är ju en väldigt opraktisk kniv som faktiskt inte tål liksom den hårda användning han utsätter den för. Och det är någonting som har märkts när man har försökt att återskapa dem som ett bruksföremål liksom. Men det är just det här för att de vill göra en kniv som ser ikoniskt ut. Mm. Den behöver inte vara praktisk. Därför att det är fiction.
Jag tror att det är en riktig modell. Det är bara det att den har sen återskapats av en massa tillverkare som inte har varit så kompetenta. Så är man sugen på en Rambo-kniv så ska man inte köpa en sån. Nej, men har vi några rekommendationer för nästa gång då? Ja, jag hade ju tänkt det här med Hunted. Som är en film som har en del gemensamt. Att det kunde vara intressant att se den i följd. Yes. Men det ska bli spännande. Det ser jag fram emot. Jo. För det är en film som inte jag har sett. Ja, det är värt att se för att jämföra och liksom tänka lite på hur de är uppbyggda som och teman och idéer och sådär som lyfts. Jo, precis. Sen har det ju varit kul att se fortsättningen på den här någon gång också. Mm. Se, har vi några fler idéer? Är det ganska bra? Ja, det är bra för mig. Ja, men då kan jag önska er hej och gör för den här gången. Ja, hej då. Tackar för mig.